3158 eller 4144 eller 4169. Lös ekvationen, så ska vi börja med A. Har vi 2x, och därmed 3x är lika med 60. Samlar vi, så har vi 5x är lika med 60. Dividerar vi med 5, därmed 5 båda led, så har vi x är lika med 12. Då blir det 1 där. Så blir 10 dividerat med 5 är 12. Titta på B, ni kan göra prövning om ni vill. Jag är ganska säker att jag gör det rätt. Okej. 9i. 3,5i. Är lika med 28. Samlar vi alla i. Så har vi 4i. Är lika med 28. Dividerar vi båda med 4. 4. Så har vi i. Är lika med 7. Så. C. Där vi x är där med x, där med 4 är lika med 22. Där vi 2x är där med 4 är lika med 22. Och då adderar vi båda led med 4. Därför vi vill göra att x kvar är fri, så har vi 2x är lika med 26. Och då dividerar vi båda led med 2, så det blir bara x kvar. Då är det 13. Mm. Det. 5x är med 2x är där med 1 är lika med 61. Samlar vi alla x så har vi 3x är där med 1 är lika med 61. Så tar vi båda led med 1 så det blir här 0. Så har vi 3x är lika med 60. Dividerar med 3. Dividerar med 3. X är lika med 20.